Just precis. Du hoppar och så gör du nedslag där. Som du skulle mellan de här trycken och kanten så. Så. Ja. Försök det. Jag ska prova den här gamla grejen. Förut kunde man bara... Förut behövde man bara gnida sig in här i kanten. Sen kunde man hoppa upp här hela vägen upp och ta sig ut skitsnabbt. Det gick på typ 3 sekunder. Det funkar inte att göra så som du. Man måste göra nedslag. Sen, man kan faktiskt inte gå mellan lastbilen här och den som human, men som wolf, men som human. Det är nice. Jo, jag har en sak till att visa. Nu kommer jag här borta. Du kanske tycker att de här glitcherna är så patetiska och små, men ja, whatever. För mig har ändå varit lite svårt någonting. Okej, du kan göra boxglitch här, sen kan du hoppa upp. Sen kan man hoppa upp här och ta sig in här inne. Och så kan man ta sig ut. Typ 2 sekunder. Jag kan peta in där så får jag se hur det känns. Har du aldrig varit här inne? Wow. Kommer det något eller funkar det inte? Okej, det funkar inte längre. Men jag tror man kommer här uppe. Här uppe. Åh, jag glitchar! Oh my god, jag är så bra, jag är pro! Oh, roof! Så här roof glitch här, bara. How to glitch, bara woof. Jag ska visa en kul grej. Här, alltså, den här banan har varit typ uber glitch outside banan. Förut så kunde man gå här längs med. Och så kunde man komma in här i. Underground här. Så det var jag är nu. Underground här. Noobs, gills. Man kunde komma underground här. Och sen kunde man gå bort hit och så ta sig under. Här ut. That's nice. Ja, 2 minuter. Jag ska checka 2 minuter. Nice. Jag vet, du har säkert inte varit på... Har du varit här bakom den någon gång? Typ här inne. Okej, har du varit här inne? Här inne, vid det här fönstret. Här. Okej, okay, det är bra att du kan det. Fastnar jag dig. Okej, okay, follow me. Jag brukar alltid... Så här, när folk håller på, när man blir så här trött på folk så brukar de bli skitirriterande på om man skriver så här. Och så skriver man... Samtidigt, bara om och om igen, de blir helt lång. Options, så går man till others. Här inne. Om du kollar, här inne har du aldrig varit, antar jag. Se mitt namn. See my name. Jag vet inte säga. Så här, how to roof glitch. Roof English tutorials, 2014. Här. Så här, utforskad. Människan utforskar nya territorium på de datorgjorda banorna på Wolf Team. Oh my god. Just det, man kunde ju typ komma ut här också. Den här banan har haft så många. Ofta du har kvar dem. Man kan tycka allt och så tycker man på dem man har. De har jag. Vi har de tre. Spämmer du för mycket så blir du... Maria. Och gissbarnet typ. Ska det typ förut. Ni ska typ vara en kyrka eller någonting där. Jag tycker många banorna i Wolf Team är väldigt bra. Det är bara det att
folk inte spelar de bra banorna. De spelar typ så, den sån här, alltså jag måste säga Arrival är väldigt bra bana, men de, alltså banorna i Ultimate är väldigt bra. Alltså riktigt bra. Man jämför med typ Black Ops 2. Jag tycker att banorna är så mörka, eller i alla fall på vanliga Black Ops. De var så mörka och tråkiga och det fanns så många så här, vet, tråkiga banor, riktigt tråkiga banor, det är så dystert. City Arena är ganska dyster, men det finns många banor som jag tycker är riktigt kul. Jag minns Sandstorm. Du ser, om du bara kollar på den här banan, vet du vilken bana det här är? Ja, jag minns man kunde bara typ gå in en vägg lite grann och så kom man ner underground. Kommer du ihåg det? Okej, okay. Man var på rörelsebas och så kunde man göra typ komma in genom väggen lite grann och så kunde man hoppa vid en typ tunnare vägg och så kunde man komma ursäkta, in där. Och så var alla våra nere, det var typ, ja, när det var ny. Jag har spelat i spelet och jag har sett lite grann, jag har inte sett alla, inte fullt. Ja, just det. Det här. Den. Vad heter den? Han rage quit. Han tyckte vi var tråkiga. Vet alla upp